hjälper till att flytta lite innan mötet. Som sagt. Går bra? Ja. Ute på äventyr igen. Vi ser sällskap till mitt möte. Jag skulle pantel tillbaka samtidigt igen. Herregud, vad mycket mer varmare än vad jag trodde det var. Alldeles för överklädd. Får se hur länge aktiviteten håller på. Det stod bara aktivitet Grönkvist på lappen. Lisa sitter framför mig. Vi får se hur länge aktiviteten håller på och vad det är för någonting. Jag är alltid lite nervös och orolig av mig, men det kommer kännas bättre efteråt. Så det är nog helt nytt så, som jag vågar mig iväg på. Försöker ge mig klapp på axeln. Är det svårt att sova till och med inför det här? För att jag har tänkt så mycket liksom. Överanalyserat vem som är där, vad det ska handla om, hur jag kommer må. Ja, allt övertänk som man inte behöver. Nu måste jag skynda mig för snart så börjar det. Här vid den vackra hamnen, så jag tror att jag kan vända kameran, tror jag. Jag kastar det in lite. Mälarhamnen. Så nu är jag framme. Ska gå in i entrén. Så inga människor. Nu är det avklarat. Börjar klockan ett och höll på till halv tre. Då har vi våra ansikten som vi känner igen. Det gick bra. Jag tror att det var också, det var skönt. Att man inte hade några krav på att sitta och kackla och lyssna på människor när man försöker koncentrera sig på ämnet. Jag håller på att cykla hem här vid industrin, så det är mycket lastbilar, tåg och allt möjligt som åker här, så det blir bara en kort inspelning här. Home sweet home. Där borta kommer gatan vid alla villaområden. Här uppe i närheten bor vi. Sådär, nu är vi hemma i alla fall. Äntligen. Allt har gått bra också. Vi funderar på att gå över och ta en fika och sen så ska vi ta det lugnt efter det. Vi ser vad vi gör sen. Mm. Hoppas det.